Fan Delta, du heter ju 20 kills. Som en kung! Jag drar ut det till B, ja. Men snälla spelet! Alltså, det är någonting med den här servern, för det tar mycket längre tid än vanligt att skjuta med haglet, dessutom. Jag fattar att jag måste ladda. Please accept and follow your commander squad leader's orders. Ja, vad fan finns det för orders på den här banan? Kill stuff! Roger, roger. Fuck. Kom någon före oss? Ja. Yep. Han är skalad som fan dock. Motherfucker. Fuck, vad många de är. Skojar du? Herru, jag pronar fan runt det jag ser här. Oh my, jag fick två personer. Det är en annan snubbe som gör också. De är sjukt många där redan. Jag gick halvvägs runt med. Jag kröp hela vägen. Vad fan kom du ifrån då? MAN! Det är en fitta som håller på med RGO Impact. Ska vi försöka LVG då? Det verkar ju funka för de andra. Bitch mode on. Douchebag mode on. Alla spanar på Delta och alla spanar på Delta och alla spanar på Delta. Nej, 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 dör. Men du skojar! Jag sätter ju ett hagel i huvudet på han. Delta, sätt inte i tornet, men det är Death Trap gör det. Måste ta flaggan. Den kan man bara ta i tornet. Sänk tornet. Men det, Crew har ingen C4, det är hans fel. Mega lol. Ni är helt galna. I'm here. Oh my god. Nej, Crew får mer kills än mig igen. What the fuck? Yes. Han sitter och farmar ju. Farm. Är du pusha underpass? Underpass, alright. Jag är med Delta här på underpass. Kom bakom er. Granat, vänta! Jag vet fan inte var den kommer från. De är här ute, gissnad. Ja, en sniper rakt framför oss! Ja, nice, nice. En till, en till. Laddar dem. I have to reload. Köket. Köket, ja. Jag är inne i köket. Oh. Båda är köket. Det är som skjuter från köket. Åh, oh, snow, snow, snow! Få till, få till. Helvete! Vem fan var det som startar elden där? Jag ser ett skit. Ett värre grabbar. Nej, nej, jag behöver medic. Jag behöver medpack. Det är någon vi ser, fast jag tror de tar ut honom. Du är så pressad bara, du ser inget skit i. Fan gubbar, kom igen! Vi är överallt! Ja. Nej, vänta, jag har låg HP. Det är helt sick, vart är du då? Det ligger ju HP överallt runt dig. Vad fan vad det brinner här? Ja, jag vet. Det är inte normalt. Till slut då, man. GLOF. Suppressing like a motherfucker. Oh, jävlar, vad de... Tre skott i min... Spana på mig, spana på mig! I'm here, I'm here. Där har du liv bredvid dig också. Yes, tack. Och här har ammon till höger. Fuck, jag ser ingen här. Ändå skjuter dem. Jag vet. Det är spännande, men de är, kommer från snön, det är det. Mhm, de kommer från snön. Åh, snow, shit! Jävlar, vad många de är! Shit! Är du andra sidan väggen här, Delta? Kom igen, grabbar! Kom igen! Åh, shit, de sköt mig lite! Shit! Han dog. I och för sig kommer det några till, men... Vänta, jag måste gå bak för att kunna gå fram, alltså. Varför brinner det där hela tiden? Men det har ju buggat sig. Nej, det har slutat lite grann nu. Jag pushar mer. Shit. Jag pushar väst sida.
Det är inte så många där nu mer. Ja, jag tog. Det är en kille där uppe som är pronad. Där utanför Snow. Ja, jag ser han. Hela köket brinner igen nu. Men vad fan alltså. Fan vad jobbigt det är. Kan inte du sikta så där? Jag behöver medpack. Fuck, jag har ingen ammo. Nej, jag är faktiskt bakom dig. Men fuck, jag kom till mig. Jag måste fortsätta döda folk. Ser du inte bra det går för mig?